Det kommer från öst och väst, det kommer från syd och nord. Att sitta till bords med Jesus en gång, att höra hans välkomstord, att skåda hans sköna drag, att mättas av salighet. Jag är det i isens be ut i all evighet. Det kommer från stormigt hav, det kommer från törnesti, det kommer från berg, det kommer från dag, det kommer om Gud till dig. Att klädas i bröllopsgrud, att mötas i brudgumsjö, han som uppå på korset stann, den vann som segerlön. Det samlas en skara stor, förlöst ifrån jordens tvång, men med någon synd, ej med någon nöd, ej med någon natt så lång. Det gamla förgånget är, se alltid har blivit nytt. Evigt jubel råda skall, till sorg och suckar flytt. Se himmelens pärleport är öppen för var och en. Jag plattas bredvid där hemma för dig, och Jesus dig kallar en. Och kära som gått förut, det oss dagen långt du. Änglarna på här på slå och sjunga välkomstsång.